morgon folket där ute som kollar på detta. Idag ska jag, Sofie, göra en liten skolvlogg över en skoldag på PAF. Som ni ser här. Jättefint. Idag har vi halvdag så det blir en ganska kort dag. Men ni får följa med på vår engelska lektion och hela vägen dit. Och så kanske vi får se om vi stannar och pluggar eller gör något annat. Det är poängjakt vet ni, så det kanske blir något sånt också. Idag så är pyjamasdagen i poängjakten, som ni kan se. Jättefint, så förhoppningsvis så får vi väl den där 100 poängen. Okej, nu är klockan 8:47 och min buss går om typ 8 minuter. Så jag ska gå så snart som möjligt. Och så ni får hänga med helt enkelt. Jag går nu. Hej då. Ja, jag tänkte att jag skulle berätta lite om PAF som skola medan ni ser mig åka dit. Förhoppningsvis når denna video ut till de som tänker börja på PAF. Och jag vill börja med att säga att jag rekommenderar skolan väldigt starkt. Trots att denna video egentligen är tillägnad åt poängjakten så är det väldigt kul om andra skulle ta del av den som en motivering till att börja på den gymnasieskola som jag tycker om väldigt mycket. För att börja skulle jag vilja säga att PAF är en väldigt högpresterande skola som kommer att ha höga krav på dig som elev. Men detta är för din skull. De vill att dessa gymnasieår ska ge dig en så bra grund som möjligt inför framtiden och för framtida studier och för ditt framtida arbetsliv. För att citera deras egna ord. Efter att ha tagit studenten hos oss kommer du att vara en starkare och säkrare person som är väl förberedd för framtiden. Med PAF som grund kan du ta dig dit du vill i livet. Det är här det börjar, helt enkelt. PAF är en hyfsat liten skola med cirka 670 elever. Men detta gör att den har en väldigt tajt sammanhållning och är en väldigt säker plats. Alla lärare som jag har under min korta tid här upplevt som väldigt bra. Väldigt ordentliga och ordentligt planerade och se till att vi ska lära oss så mycket som möjligt. Och att vi ska få det så bra som möjligt. Skolan är väldigt högskoleförberedande på grund av att man skriver flera vetenskapliga uppsatser. Dessa är som miniversioner av gymnasiearbetet egentligen. Och man har även gemensamma läs- och skrivstrategier för att man ska kunna lära sig läsa och skriva och analysera så bra som möjligt. Med det sagt vill jag även säga att vi har en väldigt bra elevkår som är väldigt engagerad och vi har även ganska många klubbar och sånt. Som är bra för det sociala livet på skolan och för sammanhållningen. Jag vill även lägga till att det är fin utsikt där uppe på Södermalm. Och att vi har den berömda PAF-terian. Och även den bästa rektorn någonsin. Hoppas ni tycker om denna vlogg och kanske börjar på PAF i framtiden. Tack! PS. Jag tog bussen idag för att jag var lat. Jag borde gått. Ja, nu kan ni se att vi börjar närma oss skolan. Så det är engelska om 20 minuter. Samma tycker du? Jag har ju skolan på 5:e, så... Okej, här är Edvin. Nu börjar vår engelska om 10 minuter. Första engelska lektionen. Det blir jättebra. Vi är med en man som heter Joakim i alla fall. Han, det blir säkert jättebra. Då ska vi se här. Okej, vi har haft första delen på första engelska lektionen med Joakim. Nu ska vi visa. Oj, vad fint. Och så alla också, men åh, vad fina ni är, hörni. Hej.
hit till vloggen. Om typ så här 2 minuter så börjar engelskan igen. Med Joakim. Do a little bit of reading of short stories, talk a little bit about reading strategies and the likes. So that's what's in store for you next week. Similarly to today, I'll... Första engelska lektionen klar, Anna. Vad tyckte du? Ja, jag tyckte det var kul. Han verkar jättebra. Ja, du vloggar. Hallå! Det verkar bra. Det var kul, vi kör speed dating. Som vi gjort liksom hela tiden här typ. Men ja, det var bra. Nu ska vi lämna våra grejer och sen gå och äta lunch. Idag blir pastagratäng på pass. Vi får se. Egentligen, vi har halvdag idag i vår klass. Så jag tror inte att så många i vår klass kommer stanna. Men vi får se hur maten blir. Ja, jag vet. Men inte på kväll. Wow. Idag kanske inte var bästa lunchen på PAF. Men ätbar. Och det är det viktigaste här. Och sen har vi ju PAF-tegen här borta som man kan köpa från. Det är så. Så det väger upp liksom. Nu har vi köpt en delikatoboll i cafeterian. Vi försöker hitta Noel som är med i styrelsen och ge den till honom. Se om vi får lite poäng. Och då bild med honom. Det är sant. Få se. Tack ska du ha. Ja, absolut. Alltså, wow. Nu har vi gett chokladbollen till Noel. Nu ska vi plugga lite i biblioteket. Och där är ju liv. Dags för det här. Så nu var en annan skola. Slut.